välkomna till ännu ett avsnitt på YouTube. Som ni såg på det senaste klippet så sa vi att vi skulle till Tranås på deras vårträff hos CD Bilvård. Vilket vi är nu. Vi har dels varit här och visat upp bilen, men sen ska vi även ha en liten burnout-show här nu då, klockan 5:45. Så vi håller på att värma upp bilen lite. Det har varit skitkallt. Det blåser isbjörnar. Men jävligt trevlig dag. Mycket folk och mycket bilar och gott häng liksom. Bara vara här och vara i nuet. Och det är trevligt. Men ja, vi ska värma upp bilen lite. Och sen får ni se lite när vi slirar lite däck. Det är mest en kul grej liksom. Så ja, vi tar ett litet snack sen när vi är färdiga. Så säger vi så länge. Thank you.
Bra börd. Mycket bra börd. Kalla mig för brandmannen Brunberg hädanefter, nu har jag släckt min egna bil. Så det var ju kul. Ja, den här showen, den var ju fränt. Det är, vi bjöd på det i alla fall, men det börjar brinna ännu en gång då. Det hör till. Är man showman så är man showman. Nej, men det var jävligt kul. Det gick åt två stycken däck, eller två uppsättningar idag. Jag bjöd så mycket som ni gick. Bilen går fantastiskt bra och jävligt rolig idag helt enkelt. Men ja, jag tror vi säger så. Tusen tack för att ni har tittat på det här klippet. Kommentera gärna vad ni vill se, om det är något specifikt vi ska filma, gå igenom, vad som helst. Glöm inte bort att prenumerera på kanalen, följ Brunberg Drifting på Instagram och New Perspektiv, så syns vi i nästa episod. Tack för att ni har tittat. Hej hej.